Under Julius Celle Larssons tid i Dalen fick han smeknamnet Vikingadräparen i Jönköpings-Posten. Det fick han efter att ha gjort 6 mål på 6 matcher mot Nybro. Hemligheterna bakom Celle Larssons fruktade skott är många. En av dem extra träning med hockeynörden och assisterande tränaren Stefan Fredriksson. Nej, men i målet här har vi satt upp targets. Och anledningen att de sitter exakt där de gör är för att vi försöker få in i spelarnas huvud att man inte alltid ska sikta längst ut i kryssen. För en spelare som siktar längst ut i krysset och inte träffar exakt där han siktar så kommer 75% av skotten att gå utanför ramen. Så om man in siktet 2 dess, ner 2 dess och siktar här vid den så kommer 100% av skotten gå på mål. Och träffar man exakt där man sitter så kommer de smita in ovanför axlarna på målvakten. Så därav att de hänger där de hänger och inte uppe i kryssen. Så framförallt då på vänstersidan, plockhålet som man kallar det. En yta som är väldigt svår för målvakten att täcka. Gubbhörn, five-hole. Så nu ska vi köra lite skottträning med Celle här. Och då har vi dels vanliga puckar, så har vi ett gäng orangea puckar också. Som väger lite mer än dubbelt så mycket som en vanlig puck. Framförallt när man har lärt sig, vilket du själv har märkt när du har provat, att skjuta med de orangea puckarna. När man får in en bra teknik och får ett bra skott med de orangea puckarna så ser man ju genast en enorm utväxling när man skjuter med vanliga puckar. Hittar du rätt skottteknik, quick release med en orange puck, så kommer ditt vanliga skott bli betydligt bättre med en ordinarie puck också. Handledsskott är skottet som jag använder absolut mest. Försöker tänka på vissa saker. Framförallt så hittat kickpunkten just i den här klubban. Jag bytte typ av klubba till en Waper då. Så den andra kick sitter väldigt långt ner. Så jag har faktiskt en tape här där jag upplever att jag har bäst kick i klubban. Vad menas med kick? Alltså det jag får ut mest flex för minsta rörelse egentligen då. När jag nu trycker iväg skotten. Och den är väldigt långt upp. Så det innebär att jag kan liksom ganska snabbt obehindrat trycka iväg puckarna helt enkelt. Funkar bra för min del och det är något jag jobbar med. Sen generellt sett så vill man ju skjuta så snabbt som möjligt. Oftast, det går ju så jävla fort idag. Mycket trånga situationer och det gäller liksom att kanske inte alltid få så många lägen eller så bra lägen. Så det gäller att helt enkelt försöka skapa så många lägen som möjligt och i de lägena se till att liksom kunna få iväg pucken på ett bra sätt. Behöver inte alltid vara de hårdaste skotten utan snabba skott på mål kan alltid gå in, upplever jag det som. Tekniken i sig så mycket. Jobba fram med händerna och så upp med den här övre handen och topphanden och så jobba mycket med handlederna just för att framkalla de här snabba skotten. Inte behöva jobba med några långa rörelser i den riktningen eller vrida på med hela kroppen utan snabbt kunna trycka iväg dem. Och den effekten framhäver man väldigt bra genom att sitta ner. Även om det känns väldigt onaturligt så det gäller helt enkelt att bara försöka jobba med handlederna.
sista tågen är efter, eller? Nej. Men de kändes rätt fina. Ja, det var ju en som stack allt igenom. Var det? Ja, här uppe.